Jo, en väska var ju bra det. Ja. En väska, då kan du ha min Beatles-väska här vi. Det är bra. Bosse, ska han bada med? Nej. Nej. Sådär, nu ska vi spela in en engelska film som ska visas för engelska personer om Sverige. Om när vi har jag Musse Zaha från Irak. Nu kör vi. Hänger du med här in på mitt hus? För nu ska du få en rejäl, nu kan du visa oss liv. Nu är det åt fel håll där, men... Ska vi köra igen? Ja, kan vi. Det är bra att vara svensk alltså. Det är lagligt. Bra. För att du är ju inte svensk från början, men hur känns det att göra en film om Sverige? Ja... It's so good! Hej du! Hejdå, hejdå. Vad gör du nu då? Ja, jag vet inte. Vet du inte vad du gör? Nej. Det var Unique, vadå? And that's where are you? And that's World Unique. Och vad har varit roligast under den här inspelningsdagen då? Ja, det var allt. Ja. Jag älskar juice drink. Gott. Härliga. Ja. Vill du vad säger? Ja, vad det gör det. Här har vi den. Ja. Då går vi ner i källaren. Här har vi vinylsamlingarna. Går vi se. Gary Newman. Det är bara en massa klassiker här. Rattles och grejer. Här sitter Mustafa på väg. Inspelningsdag 2 av vår amerikanska film. Hur känns det? Det är bra. Och ja. Kolla det fina svenska landskapet, det är mycket finare än till exempel Karibien och Maldiverna, eller vad säger du? Ja, mycket finare, mer än Aruba och Seychellerna och Irak. Ja, typ. Och här har vi... Welcome to my home, barn. Here is the dog you want. Åh, jag hatar att prata med människor. Det var så följande. Det är så i till med de arga hårdfästen. Nej. Jag var inte där. Och det går ju en massa barn där ute. Typ så här, det är 0-1. Åh, för man har träffat och som man känner. Och som... där finns det där uppe. Va? Där uppe så finns det. Sitter det några där typ och sörpla kaffe typ. Ja. Nej, vi behöver inte gå längre. Okay. Du kan komma upp sen efter mig. Så jag får bara säga. Välkomna till slutspelet här i Vida Arena. Och vi står här och väntar för fullt på att Veku Lakers och Luleå ska spela kvällens match. Och hur känns det här? Vi står här med en av kvällens spelare, Mustafa Suleiman. Hur känns det? Ja, det var jättebra alltså. Det känns lite spännande alltså. Kan vi göra det i ordning? Alltså. Jag måste kämpa på med dem. Jävla skallarna alltså. Ja, det är kallt lite alltså. Det låter verkligen som vilken hockeyspelare som helst. Hur ställer du dig till det? Ja. Vi spelar vi in, ja, tycker jag. Ja. Ni är med där. Det får jag tänka på. Ska ni prata engelska nu då eller? Ja.